Plot. Ett. Två. Kör. Galopp för ett Crazy First Love, galoppen 6 Inbrocker. Här kommer 3 Erra Jajam, 4 Brilliant Sensation, markförlust 11 Track Angle. 3 Erra Jajam med några längder till 4 Brilliant Sensation, 3 9 Gaturuds Kashmir. Sedan följer 7 Nisser och 8 Miss Moneypenny. Ensamt majestät upp till de första 5, 3 Raja Jam, 500 km tiden 12,7. Ny galoppen bit ner, 6 Inbrocker, 1500 meter återstår, 3 Raja Jam, i ryggen följer 4 Brilliant Sensation. Några längder ner till 3D på innen som är 9 Gaturuds Kashmir, utvändigt läge nu för 8 Miss Moneypenny. Fjärde inner 7 Nisser och utvändigt som 2, 10 Missing Toma, bakom Missing Toma 12 High Glider. Med i klungan även 13 Randemar RD. Ledande 3 Erra Jajam drar undan i ett bra tempo där fram i ledningen, kilometertiden 13,2. Ut på slutrundan fortsatt med luckan till 4 Brilliant Sensation som är andra. Bit ner till utvändig G8, Miss Moneypenny, 9 Gaturuds Kashmir finns där på innerspår, 10 Missing Toma, 12 High Glider där i andra. Främst 3 Erra Jajam ut på långsidan. Där bakom 4 Brilliant Sensation. Där som 3 8 Miss Moneypenny, 3 Erra Jajam, 4 Brilliant Sensation. Med ett halvvarv till mål, vi är inne i svängen. 3 Erra Jajam utvändigt försöker, 4 Brilliant Sensation. Där som 3 8 Miss Moneypenny. Par längder fortsatt för ledande 3 Erra Jajam. De är här i utgången av svängen med luckan till 4 Brilliant Sensation. Alltjämt klar ledning för ledande 3 Erra Jajam. Som för sin del har hundringen till mål tillsammans med Tom Orpestad, Moberg tränar 3 Erra Jajam. Diskvalificerad häst nummer 13, Randemar RD, Maria Törnqvist. Diskvalificerad häst nummer 13. Resultatlopp 4. Segern till 3 Erra Jajam, Tom Horpestad.
2, 8, Miss Moneypenny. 3, 4, Briljant Sensation. Ordningsföljden 3, 8 och 4. 14-4, signertiden. Jonas Moberg, ägare och uppfödare. Han är tränare till Raja Jam. Han är 7 år efter Raja Mirchi, Global Monchichi. Dagens kusk, Tom Horpestad. Är på väg till vinnarcirkeln och han har ställt upp idag för sin kollega Jonas Moberg. Ni hjälps väl åt, ni tränar och kuskar i regionen? Ja, det gör vi, och Jonas har vår kompis med sen jag flyttade hit för över 20 år sedan, så det är roligt att få köra hans hästar. Det var en fin häst du fick köra idag. Ja, han har ju visat den och det klaffar att han har kapacitet, och idag fick han ledningen, så jag tror han tyckte det var roligt att springa före de andra där. Så det är ju sådana hästar i det grundlaget, så det ska klaffa för att de ska vinna, och det gjorde de idag. Ja, det såg ut som en lysande dag för Raja Jam. Och annars då, Tom, har du något spännande på gång? Ja, jag ska köra ett löp till idag då, och sen det gäller väl att få pengar, och sen kämpar vi på med det vi har då. Det som är i stallet, så är väl den bästa hästen, tror jag, är 2 år. Så vi får vänta på den, om köra i lag med de bästa. Men annars så knakar vi på så gott vi kan. Men kul ändå att man kan se framtida stjärnor i det material man har. Ja, det är väldigt roligt att jobba med sådana talangfulla hästar, och att ägarna vill satsa och köpa in unga hästar, så vi har något att träna på, så det är väldigt kul. Härligt. Grattis till seger nu, och hoppas vi ses snart igen här. Ja, tusen tack. Vinnaroddset på Raja Jam. 26,29. 26,29. Platserna: Raja Jam 5,36. Miss Moneypenny 1,45. Briljant Sensation 2,60. Vinnaroddset 26,29. Platserna 5,36, 1,45, 2,60. Preliminär segertid 14,4. Och på V4 så blir det 185 system med 4 rätt. 185.